Tjena mannen, välkomna till en ny video här på min kanal. I den här videon får jag till ett riktigt nice 19-kill-game med många fina kills. Trodde dessutom att det skulle bli ett 20-kill-game, men en av mina motståndare gör fet bort sig. Så ni får se vad som händer. Men glöm inte lämna like om ni gillade videon och subscriba om ni inte har gjort det än. Så får ni ha det bra och njut av videon. Peace! Eller? Så åkte jag ur så att jag hamnade så jävla konstigt, så jag slog upp knät under ögat verkligen. Sen fick jag åka upp i ryggen och göra sommaren och leta efter min farmor. Va? Leta hur länge som helst, sluta med att jag fick på att jag hade telefonnumret skrivet på armen. Så jag ringde dit och slutade med att jag fick åka till akuten och lite mer tejpa ut. Vad när du var 25? Nej, jag var väl typ 12 kanske. Yngre ändå tror jag. Ja, ah, Lulu, det är en bra serie. Gustman, den är skitbra. Tryck snap, ingen tvekan att kolla. Pomfrit, vem är du på snap? Jag tror inte jag har någon som heter Pomfrit. Kan du skriva vad du... Om du har mig på snap, kan du skriva meddelandet till mig att du är Pomfrit? Så jag kan ändra det. För vissa har ju sina IRL-namn på min Snapchat och jag har ingen aning vilka de är. Vann Solo vs Squad. Fan vad grymt, Ossi. Ossi Osborn. Bra jobbat. Kiki, do you love me? Da, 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 da. Ja, Embo, taggad på att skriva lite mail sen då. På after work. Vad är det du behöver att hjälpa att skriva då? Tänkte du på det? Vad sa du? Tänkte du på det du skickade förut? Ja. Men sen har Dunda också svart med nu. Dunder? Ja, fast jag vet inte, jag kanske inte ska ta detta on stream. Nej, vi tar det sen. Solovis Duo, ja men det är ändå bra. Jag tycker det är svårare Ozzy Osbourne. Solovis Duo, tycker jag är svårare än Solovis Squad. Jag heter King. Jo, men där har jag ändrat Cesar. Det ändrade jag så fort du lade till mig. Teamspeak här och skriva till brorsan och fråga vart fan ligger den jävla config. Det kommer jag ihåg innan, men min config var också väck så du fyller göra ny. Det finns en sån mapp du kan ladda ner där du ser alla proffsens sikten och när du använder sikt... Hör du mig by the way? Ja. När du använder siktet så... sparas det i din config. Mm. Nej men jag har... Jag har ju laddat hem en config, Forest config, tror jag. Och sen, men sen finns det ju den där i workshopen, du kan ladda hem. Bara skjuta på typ, så får du ju rätt sikt och sånt. Ja, precis. Tjena Kebbe, jag är förkyld. Ja, bara jag är jävligt förkyld. Jag har inte kunnat träna idag. Har svin ont i halsen. Eller nej, det har jag kanske inte, men jag har ont i halsen och lite tur. Hur läget på det där berget? Jesus Christ. Ja, men du, jag måste hitta. Du måste ju, visst fan, visst är det i CSGO som ser på gamen som man lägger in den i. Ja. Tror du? Robben, hur är läget? Tack så mycket, Cesar. Alltså, what the fuck? Det här går undan.
Kiki, do you love me? Det är ju Call of Duty Warfare 2 är ju free to play hela helgen. Ja, men det är väl tråkigt. Är det det? Jag har aldrig kört det. Call of Duty, jag gillar inte Call of Duty spelare, jag är med i Battlefield. Ja. Ja, jag tror att det är så för mig också. Detta kan bli hiking, ja faktiskt. Hur är det med dig, Vorbelu? Det var länge sedan. Det är för fan semiproffset Vorbelu. Det är Battlefield för kod. Ja, Battlefield, alltså jag har spelat Battlefield större del av mitt liv. Och CS. Battlefield is the shit. Det är det bästa. Just kill me, these enemy are so dumb, peeking without cover. Cleaner, welcome to my stream, man. Where are you from, my brother? Ja, allt är bra. Mycket nu på sommaren själv. Samma här. Mycket jobb just nu. Mycket jobb, lite aktivitet och mycket stream. Eller så kan man kanske säga. I'm from Germany. Ooh, alles klar? Was machst du heute, meine Freund? Was ist das, mein Führer? Jetzt eine Klappen bitte. King Embo, ich liebe Fortnite gespielt. Ja, ja, gut. Ja, Fortnite ist is gut. Kan enbart huska ifrån typ TV4 Fakta, så gamla krigsdokumentärer. Du bist müde. Nein, ich bin nicht müde. Alltså den nya SMG:n är så OP. Hallå. Ja. Jag fattar inte ett skit. Myde betyder ju trött, Vorbelu. Och berget, det är den där en kamp tyska. Så han säger alltid det när jag pratar tyska. Du bist müdst. Heter det inte? Du bist müdst. Eller man säger du är din müdst. ST. Man kan inte säga... Du bist. Alltså, har du seriöst pluggat tyska eller har du fått det på köpet av någon anledning till? Nej, jag kan tyska. Har du familjer som är det? Jag är halvtysk. Jag är född i Berlin. Eller läste ni i skolan? Jag är född i Berlin. Det är tur att jag har din stream igång så jag hör vad du säger i alla fall när du kommer, innan du kommer ihåg att ha mutat mig. Va? Oj, har jag mutat? Jag bara hörde svaret på frågorna via stream. Okej, men jag måste erkänna att det är Fortnite är roligare nu med shotgun SM. Ja, faktiskt. Jag tycker det är bra att de har tagit väck dribblepump. Det blir lite så reserverat typ. Att man var tvungen att ha två pumps. Nu kan man skifta runt ändå den tredje, alltså den andra. Antingen detta jag har nu eller typ Tommy Gun. I need to learn Swedish. Oh, cleaner, that's nice. Ich kann spreche Deutsch sehr gut. Ska jag börja med tyska? Ja, tyska är faktiskt ett nice språk att läsa och det är lätt att lära sig. Man kan inte tro att man har varit uppe i... Om någon pratar tyska med mig så får... Alltså jag förstår flytande i tyska typ. Tjo, Emin. Läget, brors.
Men i tre games nu, det känns skitskönt. Fan vad nice. Jävla legend upp ner. Nu ska jag fan slå 20-bomben, hoppas jag. Man lär sig inte så mycket på lektionen när man har en lärare på 78 bast. Oh jävla. Kunde ju varit en mormor. Kunde ha varit min mormor. Hon fyller 80 snart. Detta året. Ska jag läsa spanska för min farmor och farfar har två hus i Spanien. Då blir det ju fan kasino och fastighetsbonus. Spanska, ja spanska är svårt. Jag tror det är jävligt svårt att lära sig. Eller vad säger ni? Ni andra, ni som är unga. Är inte spanska mycket svårare än tyska? Tyska är ju så likt svenska liksom. Schumacher Monster 10, läget brusch. Ich nicht brusch in Deutschland, go home. Ah, hier ist die Jampido. Jampido, meine Freund. Was machst du heute? Alles klar? Jampido. Ist also eine Streamer. Er ist sehr gut. Kebab, ska du vara med i 2x2 squad? Nej, den. Är den idag, Wobbelu? Tjo, Pedro Steffe. Läget, brusch. Fjärde. Ah, 4 augusti. Jag vet inte. Jag har ju ingen så här som jag tränar duo med direkt. Men jag skulle vilja hitta någon att köra duo med. Alltså någon som också gillar tilten. Någon som gillar pusha allt. Någon som liksom aldrig sett släpper W. Någon som liksom inte står stilla en enda sekund. Även om det är bättre att bygga torn så ska folket ändå liksom pusha. Spela dumt liksom. Spela inte för att vinna hela tiden, utan spela för att ha kul. Vad fan var den bilen? All right. Klart att alla älskar pusha. How can you talk that much and still play good? I don't know, cleaner. I'm used to it. You know, I can read my chat in the middle of a fight. Benny King, känner läget. Det är bra med mig själv, mannen. All right. Om jag får alla som är kvar, då är det fan ett 20 kill game. Det var inte igår. Ingen... Oh, fan, ingen brasa. Ingen meds. Ich heiße Groß Schlangemann. Ah, nice. Ich heiße Kebab. And ich hat eine Schlangemann. Eine große Willi. A.k.a. Schlangemann. Ah, jag hatar RPG alltså. Alltså metall. Menar du att... RPG:n skjuter sönder metall om man bygger den där och det kommer ett RPG-skott direkt. Metallen tar ju längre till att bygga upp sig, Emin. Men om man bygger bas så är metall bra, men inte i så close fights. Kiki, do you love me? How to hate me?
Alltså, snälla. Fuck. Så jag behöver verkligen något att hylla med. Kiki, jag behöver något att hylla med. Nej, han dödar sig själv. Han dödar sig själv. Nej, jag kan inte få 20 kill. Oh no! Alltså på riktigt! Ja, jag vet Wobbelu. Det är sådana turneringar jag gillar att spela. Jag har kört sådana nu ett tag. Några kvällar här i rad. Det är de bästa turneringarna. Jag ska fan med att ta hans RPG. Oj. Och han har ont på mats. Bär man med dinken, den är god. Fan alltså, sista nu då. Kiki, do you love me? Alltså jag har fått den på huvudet. Fy fan, varför har jag fått den? Det var för alla att lägga upp den här jävla kärn. Wow! Nej. Ah, nej, så dålig. Yeah! 19 kill game. First K game, best game. Fan med att han dö. Att han dödar sig själv. Varför dödar han sig själv? Jag hade fått ett 20.